Jag sa att det kunde bli en fin dag då. Ja, det
34 990 kronor, 125 dollar stycket eller 264 pund blir priset för de gula aktier som börsen kort kommer bjuda ut till försäljning. Marknaden att svara 5 mot belopp, storlek A 254, B 12 465 och slutligen C 23. Arvan, kan du inte komma ut ett tag?